Norge skärper coronarestriktionerna i ytterligare 15 kommuner. Sedan tidigare råder strikta restriktioner i bland annat Oslo. Enligt den norska regeringen så är målet med restriktionerna att utrota den muterade coronavirusvarianten. Sedan midnatt i natt så gäller ett tillfälligt inreseförbud från Norge till Sverige fram till den 14 februari, som den svenska regeringen har beslutat om.